Apolo, Ilan. Kom hit! Ha dem där! Kom hit nu! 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 Kom hit nu
Här är Sindilla! Ja, bort! Börja om! Hela killar! Och Dickli! Börja om! Gnädeborg! Ja, men det är bra spel! Kom igen, Apollo! Vem är ute då? Nico Solka hem! Vem är ute då? Låt mig stå och spela! Var med, var med! Ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt! Lugn! Henning, Henning! Lugna, lugna! Lilla, lilla, lilla! Kom igen, kom igen! Vara med! Orka, orka! Thank you.
Sätt press!
Kom igen IFK! Ja! Framåt! Kom igen! Fortsätt! Två stycken! Yeah.
Ja, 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 ja
Ja, men det är bra! Bra, Pollo! Bra, Pollo!
Bye.
Rafa, Rafa!
Först, först! Ja, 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 ja. Bra, Dylan, börja upp. Mycket bra. Jobba, Elliot! Ja, ja, ja. Ja, där ska jag vara, där ska jag vara. Men du ska för! Spräng, Elliot! Mycket bra, Emilia! Diagonal! Det är allian! Bra, Thomas!